Bakom. Två bakom. En sista är ju inne i basen då, eller i det här lilla huset. Jag har inte ens kollat om det var någon annan som landade här. Är du, det gjorde inte jag heller. Inte jag heller. Det kan bli spännande. Ja, överraskning. Sånt är skoj. Bra jobbat, Cassidy. Vad slutade du på i kills då? Jag har en hagelbraker om någon behöver. Ja, jag har en. Jag har dock ingen M4 eller... ja, Burst. Jag har en. Jag har... Va? Vad heter det, sa du? jag har en M4 till dig. Ja, ah, nice. Thank you, sugar daddy. Ja, det är ju Dimmy som är. Vem bankar på min... Åh, nej, inte han. Om alla är tysta... Tyst... jag tänkte precis säga samma sak. Vi låtsas inte som att vi är här. Hej, Skettu! Hej. Vid trädet, uppe till höger. Nord. Ja, han sprang också ner bakom, va? Nej, han står till höger. Höger om jag ställde den sig där. En knockad. Vi har också varit med. Ja, du får komma då. Herre du, hur kan vi inte träffa med skott? En är nere till vänster med, northwest, med sniper. Jag kommer hoppa runt med tagning där. Så. De är bara knockade. Jag behöver skott. Någon mer skjuter någonstans? Ja, han är här nere. Vad heter det? West. Aj, vad han träffade. Men bygg då! Buggade spel. Ett buggat spel, det är pub. Ja, okej okay då. Inte Fortnite. Vi löper på honom. Bakom! Bakom. Två bakom. En nere. En uppe på kullen med. Vart har ni han uppe på kullen? Två uppe på kullen. En knockad. Bra boys. Alltså han snipern bara, han står bara där nere. Han kommer close. Närmar sig dig, Dimmy. Är han close på Dimmy? Nej, han börjar närma sig nu. Jag kommer till dig så du inte är själv. Åh, vi hade inga skott kvar. Nej, det har inte jag heller till att jag har. Åh! Åh, hoppa! Jag behöver en bolt. Ja, här framför oss, framför oss. Nedanför? Nej, oh, nej, jäklar, precis nära. Framför oss. Ja, de är på mig. De var inte så många. Det var ju bara för att jag baitade dem. Ja. De gick på mig. Jajamän. en är träffad. Med sniper. Var är de? Bakom in, hela. Jordan. Nej, framför nu vid bussen. Framför. En är knockad. En till, knockad. Ja, ska vi se vart de andra är. Vi springer en riktig eftersläntare nu, kommer väst. Här ligger bolt sniper om någon behöver. Väst? Yes, vi ser inte han. Han springer här emot, precis som att han var med i deras tid. Ser ni där nu? Ja.
Jag har två träffar på han. Död. Snyggt. Han är kvar där eller? En springer. Ja, där borta springer hon. Det såg inte jag. Mm. Två springer där. Mm, jag såg det. Och en uppe på en berget. En uppe på berget. Åh, ett skott HS. En är borta, jättelåg han. Han är headshotad. En knockad till. En död till. Härligt. Härligt. En kvar. Sista är ju inne i basen då, eller i det här lilla huset. Han är. Ja, ja, han har ju byggt hur mycket som helst där nere. Där ja. Härligt. Alla glömde bort honom. Han satt det hela tiden. Jag tänkte faktiskt det. Jag tänkte det. Jag har inte sett att de var fyra där uppe. Hur många kills fick ni? Åtta. Jag fick bara fyra. Jag fick noll. Ska skit att vara med eller? I am the winner. Jag räknar nog.